Bara lite orolig. Fick du in alla bira på en gång? Ja, vad skönt. Vad var en beställning vi väntar på? Han är 16 öl med sig till 4 personer. Vet du fan, jag fick inte ihop det. Det måste vara någon småländsk ekvation, tror jag. Men vi kör hårt. Tack så mycket.